Hallå allihopa och välkommen tillbaka till Pokémon Scarlet här på kanalen Mustache i Göteborg. Vi ska köra vidare och hitta coola saker. Vi ska fara till, i förra episoden tog vi en titan. Och sen sa de, var tillbaka den här fyren som var i början för att göra vidare det uppdraget. Men så utforskade jag omkring och det hittade ett coolt spett i marken här. Och det tänkte jag, ska vi kolla. Jag tror att det kan vara en cool drak Pokémon eller någonting. Inte drak, tvärtom. Inte tvärtom heller. Men spöke. Det känns som en sån grej. Det kan vara en sån här spök-Pokémon den här. Om någonting ens händer, jag har ingen aning. Ja, oh, en mystisk spett här i marken. Vill du dra upp den? Ja, det gör jag. Du drog upp den så förstördes den, försvann. What? Ja, oh, vilken build-up jag gjorde då i förra avsnittet. Fast det kanske jag släppte lös en Pokémon man kan möta. Det ska inte förvåna mig om det var en grej i alla fall. Men förhoppningsvis är det ingen som förstörs när jag går härifrån. Det kommer förmodligen vara någon som kommer senare, tänker jag. Men det blir bra. Här såg jag en sån där grej. Ja, men då har vi gjort den. Solar Beam! Awesome! Hittar den här. Men då förmodligen släpptes någonting löst som man kan möta någonstans. Vad det nu än är, det har jag ingen aning om. Men det får ni skriva i kommentarerna. Det vet jag inte. Här måste jag kolla lite igen här också. När jag ändå är här och ser om det är något coolt här. Nej, det är bara en Scyther. Det bryr jag mig inte om just nu. Jag har en Scyther. Scyther! Okej, okay, men det är fine. Vad bra. Men då har vi gjort det. Det var inte illa. Vi ska också... Vi ska se. Då är det här nere. Please. Nej, jag måste ändå gå den här vägen. Okej, okay, det är fine. Det var dit vi skulle. Fly. Jag kan flyga till den positionen också. Det var inte illa. Jag tror man bara kunde flyga till Pokécenter. Så det var ju nice i alla fall. Men bara inte skriva bort det. För alla andra uppdrag har ju som en huvudbrutt någonstans. Den här var inte lika... Ska jag upp eller ska jag upp? Ah. Jag fick springa dit i dörren. Skönt det i alla fall. Åh, hur kom du snabbare hit än mig? Ja, jag flög. Du kanske sprang hela vägen, Arven. Ja, det här är labbet i alla fall. Jag kom hit och lekte mycket när jag var ett barn. Jag hoppas det är en bra anledning hon kallar hit mig. Alltså. Jag är så less på det här stället liksom. Vi måste kolla. Ja, vi gör det. Vi kollar. Alla säger alltid att hon är ett geni. Hon är briljant som Pokémon-professor. Min morsa alltså. Men låt mig säga det som förälder. Då var hon sämst alltså. Åh, hon enda gjorde var att jobba. Hon kom aldrig hem. Jag har inte ett enda minne av att leka med mig någonsin. Ens eget barn alltså. Ja. Mabostiff och jag, vi var de enda som var hemma. Därför hunden betyder så mycket för mig. Ja, det är bra. Ja, det är öppet nu i alla fall. Så du kan gå in. Ja, det är bra. Arwen. Vad är det här? Måste bli kompis med morsan. Hon är cool. Kom igen. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. En till cutscene. Okej, okay, all right. Okej, okay, all right. Very exciting. Vilket fint hem. Var det här det där labbet eller var det här du bodde? Vad sa han? Sa att han lekte här mycket. Wow, det verkar ingen som varit här typ någonsin. Det var så dammigt. Oh. Jamen. Jag behöver er hjälp. What? Ja. Huh? Arvin bara, orka. Jag är längst ner i Area Zero just nu i den stora kratern. Jaha. Mhm. Så vad vill vi ska göra här? Ska vi hämta någonting dit eller? Jag håller på att researcha unika Pokémon och jag har gjort det väldigt länge. Så ni två, jag ska behöva hjälp från er och göra sista steget i professor Sadas stora researchområde. Det är min research. Sista steget! Men det är någonting vi behöver först. Någonting som kan hittas i det labbet. Vi behöver Scarlet Book. Aha. En bok. Vad menar du den här boken? Ah, det var du som tog den från labbet, Arven. Okej. Okay. Den har jag läst om Herb och Mystica då. Ja, det gör ju alltid mycket snabbare. Ta med Scarlet Book till djupaste djupet i Area Zero. Jag lovar att det är värt det. Ni kommer hitta världens skatt, typ. Okej.
Jag måste... Jag är överraskad som honom. Jag måste berätta dem att Area Zero finns fullt med riktigt arga Pokémon som, och som har hackat in i farliga cybernetiska säkerhetssystem och grejer. Det ser ut som det kanske kommer att vara jobbigt om ni två är de enda som går in, förstås. Får jag med hon kompis också, kanske? Ja, ta in lite mer... Kanske ni ska samla på er ännu fler kompisar så ni kan få hjälp av om ni går dit tillsammans. Jag väntar längst ner i alla fall. Välkomna när ni kan. All right. Hur långt är det? Liksom, är det långt ner? Hur lång story är den här size story? Det var lite cool. Area Zero. Ja, det stället är inte bra alltså. Nej, det var nere i Area Zero som Mabostiff gjorde illa sig. Nere i Great Crater of Paldea. Om jag ska vara helt ärlig så vill jag inte gå dit igen. Alltså, jag tycker inte om det. Vill du gå? Ja, det kan finnas skatter där. Så, ja, okay. Skatt är kul. Jag kan gå själv, Arben. Det är lugnt. Skatter? Ja, jag antar att det var det som vi... Det var det uppdrag vi skulle hitta för. Liksom, att gå hit till skatt. Ja, okej, jag kan inte låta en kompis gå dit och i faran själv liksom, så jag följer med. Ja, jag gör det. Ja, jag vill dessutom skälla ut morsan lite grann. Grr. Kom igen, Danne, vi gör det. Vi ska ha Pokémon Battle, du och jag. Vi ska se om du är redo, om jag är redo och om det kommer gå bra och allt. Okej, vi går jättebra. Ja, kan jag få utforska lite grann? Jag vill öppna... Den här datorn känns mystisk. Ja. Allt är mystiskt. Kan jag pilla på... Har ni någonting att äta? Det är för tung för att öppna. Nani! Okej. Men du har ju en ingredient. För skoj ska du ta min smörgurkan. Smörgurkan får vara beefy boy just nu. Men striderna där med smörgurkan kan bli långsamma. Men jag tror på smörgurkan. Tacka smörgurkan. Ha! Ha! Hej, hej! Ska vi battla? Hör du redo? Jag är jätteredo. Okej, nu kör du. Är du också redo? Ja, lätt alltså. Ja, okej. Vi kan verkligen battla med hunden. Ja, jag förstår för du är orolig. Men min kompis här är full med energi. Han var inte lika svag som han var för en stund sedan. Han var riktigt bra på battle gång i tiden. Sen gjorde han illa sig och... Så kan det gå. Men nu battlar vi på riktigt. Ja, just det. Du behöver inte vara orolig. Nej, okej. Vilken tur. Nu kör vi. Ger! Nu ska du få smaka på en riktig, riktig smällkaramell. Okej. Okay. Yeah! Greedent! Oho! Vem kunde tro? Tänkte jag fel med gubben nu i och för sig. Jag vill ha typ en earthquake eller någonting. Och nu, Herba Mystica har gjort mig starkare. Har du 6 stycken Pokémons? Skämtar du med mig? Och de var ju level 58. What? När hände det här? What? Bullet Seed? Okej. Okay. Så Arwen kanske är lite starkare än jag trodde han skulle vara. Jag trodde han skulle bli ägd av mig. På riktigt ägd. Och sen var det Earthquake jag hade. Jag hade hoppats att jag skulle vara lite starkare. Men det är fine. Ah. Gör du också Earthquake? Wow. Vad är det här? Mirror movement. What? Nej du. Okej, vet du vad? Då tar vi... Nej. Whoops. Vi ska se. Vem... Har vi någon som är supereffektiv? Jackie, jag kunde börja med Jackie. Det är fine. Jackie, du, så här är det. Det här är min starkaste Pokémon. Eller en av dem i alla fall. Den här och Bobban. Och de kommer måste ta alla Pokémons själva. Annars kommer det aldrig gå. Jag måste byta ut Jackie nu för att få lite special attack tillbaka. Så hoppas vi ser vilken Pokémon du använder. Go Villain. Det låter som någon som inte kommer gilla Bobban. Go Villain. Vilket är det?
Oh, nej, det är så jobbigt att jag bytte alla namn på alla Pokémon. Jag kommer inte ihåg dem. Deras riktiga namn då, liksom. Scovillen. Ah, det är den! Ja, Scoville! Just det. Det var ju jättetydligt nu när jag... Oh. Det här var en jättedålig matchup just nu. Ska jag måste byta? Ja, det var den som hade Stone Age. Ingen som är bra. Okej, okay, ja, men då är det vad det är. Battle Skitter Smack. Jag minskar en special attack, så det är bra. Fire Blast. Ja, det är fine. Det är fine. Vi tar ner en special attack så mycket vi kan. Så att vi... Den är så himla höglevlad verkligen. Men får vi ner det så kan vi göra en inte lika mycket skada i alla fall. Så vi hoppas på det. Fire Blast! Ah! Nej, inte burnt! Nej! Åh, oh, det sög ju. Det var inte alls bra. Få ner den till och sen ska jag nästan göra... Åh! Oh. Special attack fell. Fire blast. Aj. Och så är burnt också. No! Aj då, det här går inte jättebra. Jag trodde inte att det ska vara typ samma levlar som det var. Men det här var ju en riktig ökning alltså. Aj då. Vi kan gå in igen och köra close combat. För den är så sjukt stark. Jag måste liksom byta ut den när jag använt den. Det är det som är hela grejen med den. Eller jag måste inte det. Men den blir, jag får mindre defense och special defense. Couldn't move! No! Ah! Nej, igen! Ah, men sluta! Då har jag inte en chans. Ja, men jag tar en sån. Då är jag. Max potion. Hörru du. Ska du hålla på med din flinch mode och bli deppad alltså. Den gör alltid så jag blir flinched. Alltså, det är ju helt omöjligt att klara den då. Sluta! Nej! Ja, men vad i hela friden? Det går ju inte. Okej, okay, ja. Okej, okay, all right. Aj då. Det var lite drygt. Okej. Aj då. Vi tar Torch Song. Åh, de är så... Han är så stark. Alltså, det här var... Det var som första gången när jag mötte min rival också. När hon bara kom in och smackade till mig. Ägde mig som tusan. Nu använder jag hennes attacker för att vinna här. Det är bra. Frida, for the win. De är ju typ 10 level över alla vi gubbar så. Garganactyl. Vilket är det? Garganactyl. Okej. Den. Okej. Okay. Flamethrower? Not very effective. Jag hoppas det ska bli burnt, men... Okej, okay, bra. Shadow Voice? Earthquake, lägg av med det där. Oh no. Så jag tror inte jag är redo för the depth där heller va. Det känns som att det är lite för dangerous för mig. Vet du vad? Pepsi! Kan du komma in och sjunga för den där? Det skulle vara jättekult. Pepsi! Sing. Snabbare än mig. GG. Bra jobbat Pepsi. Du gjorde ditt bästa. Pepsi, du är en vinnare i mina ögon. Cool boy! Det är så sjukt jobbigt när man går in i möter rivaler så här. Och så trodde jag att jag ändå var i ganska rätt level. Jag menar, Titanen vi just mötte var ju ändå... Gick det ju ändå bra i... Gick det ganska bra tycker jag. Crunch! Det kan inte gå bra. No!
Hoppas han är kvar här så jag får göra revansch när jag känner för det. För han så... Jag vill inte flora åt alla. Jag blir deppad över det. Gosh darn it. Arwen, här får du 5000 spänn om du, inte slutar, om du slutar slå på mig. Snälla. No, Pokémon dealer. Hur lång springer det närmsta Pokécenter? Jag springer bort till norra ön igen där jag var tidigare. Wow, det där trodde jag inte skulle hända. Jag kommer verkligen måste heala upp dem innan jag har en chans där. Är de med uppgillade? Ja. Ah. Men vadå, måste jag fortfarande möta honom nu där nere? Vänta, vart är jag? Ja, okej, han är kvar här nere. Okej, men det är bra. Då vet jag att jag får en chans till där. Det är schysst. Lite sugen på att utforska här uppe. Där, här uppe. Det här var jag ju aldrig på den här biten här. Och innan jag tar mig hit upp liksom. Så jag tror vi gör det. Vi fick lite stryk där, men det är fine. Så kan det gå. Jag är alldeles för låg level för att ha en chans mot honom där. Men det är fine. Vad var han? Var han level 50 på allting typ? Det var lite crazy faktiskt. Ursäkta. Jag tror inte jag har en sån här faktiskt i och för sig. Nu när jag ser den. Nej, det har jag inte. Quickball, kör! Quickball, kör! Det är många där uppe i kanten. Det är som springer. Det finns många Pokémon som jag inte har. Let's go. Let's go. Yes. Yes. Cyclosaur. Mount Pokémon. Yes. Jag ska döpa den. Okej, det blir bra. Jag såg det här. På gång. Det var ju jättepassande. Nej, på gång. Vart är du? Nej, på gång. Har den, eller visst är det den som blir, eller den har ingen uppgradering kan jag tänka, men nej, den har inte det. Okej. Jag tror det var den som skulle bli de här legendaries som jag har, vill säga, men. Yeah, det är fine. Det är fine. Ja, men jag tar mig dit borta till borta. Jag tar mig dit bort. Oj, oj, oj. Kolla här, här var en till sån här stav. Kanske det finns kanske flera stycken i det här området då. Eller det finns ju uppenbarligen flera stycken. Men kanske är typ 5. Så när man gör typ alla 5, då kommer någonting mystiskt att hända. Det kan vara en grej. Det kan absolut vara en grej. Vad spännande att hitta en sådär i alla fall. För jag trodde att det skulle ta mig lång tid att hitta fler. Och nu när jag ändå är runt det här området, så är jag inte jätteförvånad, kan jag ju säga. Men ändå. Jag tror jag var en love disk. Den tror jag att jag har. Så det struntar jag i. Det är fine. Kul att ha den där poweren och springer på väggar. Igen! Igen, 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 igen! Wee! Awesome. Oh my. Det var lite fräckt faktiskt. Det gillar jag. Nu måste vi där. I hela området tänkte jag att det skulle vara lite kul att hitta någon Pokémon som jag inte redan har. Men väldigt många som jag redan faktiskt redan har, så att det är jag ganska säker på. Sen är det säkert många jag missar, men jag tänker att jag kommer någon gång senare. Vad är det där för någon? Ja, det är en person, okej. Vad är det för Pokémon? Så man är en person, okej. Jag kommer ju senare när jag är klar med alla challenges och main story och allting. Då ska jag definitivt ta en... Ursäkta mig, men spring upp, tack. Då ska jag ta en räd genom alla områden och fånga alla Pokémon och så. Jag gör alltid så, jag vill fånga allihop. Tackar. Det är en till sån här mystisk stav här någonstans kanske. Och det här borta blev det ju som ett orange område. Som ett höstområde nästan. Very spännande. Då känns det som att det kommer att vara... Och här är en ruin också. Ja, en ruin här. Let's go. Tror jag det är så på kartan, tycker jag, så coolt också. Så att det känns bra. Då kan det vara lite gimme ghouls här också. Gimme goo, gimme goo, gimme goo. Fånga allihop. fånga allihop. Bronsong. Sån har jag inte, så då kör vi. Måste köpa lite mer på quickbossen också. Jag kommer använda dem mycket. Let's go. Let's go. Oops.
Nu ska vi se vad hände. Jag fick fel ordning här. Där har vi den, där har vi den. Bra. Bronsång. Jag vill döpa den till... Eggs. Eggs! Äggan. Eggs. Yeah! Just, vi hade en bronsor också, det var ju bra. Släpper jag utveckla den också. Jag har mitt fulla Pokédex. Whoops! Jag såg det inte ens. Men dig har jag väl. Mashif. Jag kan säkert ha honom, så jag har nog inte utvecklingen, men... Det är fine. What? Fick jag inte fly? What? Bro. Vad är det här? Stopp och belägg. På riktigt. Oop. Big Nugget. Snyggt. Vi tar in dig först, tror jag. Lite sugen på om jag ska kunna ta... Nej! Nej, lägg av! Okej, okay, vänta. Bort med dig. Don't care. Okej, okay, det gör vi så här. Kan du bara battla den? Yeah! Yeah! Ta bort dem allihopa! Ta bort dem allihopa! Yeah! Nej, jag vill inte att du ska ta bort den. Ah, det är fine. Det verkar gå bra för dig med de här, så det är fine. Gör din grej, du. Det var ju råbra. Det var mycket XP det ändå. Battla på, du. Det är okej. Okay. Gör din grej. Spring på här. Jag behöver lite XP, så det är fine. Det var ingen gimmigod där i alla fall. Det var lite synd. Bobban. Han gör sin grej verkligen. Han är crazy. Men det är nice. Så jag attackerar här, Bobban. Gör din grej. Ta dem där. Jag vet inte om du kunde nå den överhuvudtaget, men... Spring fritt, ska jag vilja säga. Spring fritt här och attackera hur mycket du vill. Babadabam. Ja, det är bra. Oh. Här är du uppgraderingen på dem också. Vad spännande. Du kan inte du bättra de här? Kom igen. Ja, det är bra. Ta ner dem. Ja, det är lite... Tentacruel. Oh, där är ju en sån också. Den vill jag ha. Kolla, här ska vi fånga. Det här kör vi på. En cruel. Toads cruel. Let's go. Quipple, kör! Kom igen. Åh, oh, yes. Yes. Så ska det vara. Så ska det vara. Ground grass, alltså. Okej, okay. Spännande ändå. Inte illa. Vi ska döpa den till Urban. Urban skickade min låda. Snyggt. Yeah! Sen har vi en Heracross där också, den vill jag ha. Heracross! Vi bara får in allihopa, nu är det fantastiskt. Så jag hade ingen Heracross, jag trodde en sekund, jag bara, har du bara ha en sån? Så bara, nah. Ibland blandar jag ihop Pokémon-spelen och så bara, den där har jag ett annat spel, men inte det här. Kolla, det gick ju hur fort som helst, verkligen. Inte illa. Yeah! Bubba-bubba-bum! Bug fighting. Snyggt. Vi ska döpa den till spaghetti. Det blir bra. Spaghetti. Den var bättre på den andra egentligen. Men den var bra. Det gillar jag ändå. Spaghetti. Yeah. Awesome. Cooling. I like it a lot. Åh, vad spännande. Ursäkta, jag vill ha lite XP så ni kan få bättre igen. Jag tänkte göra så här. Vi avslutar den här episoden här. Och i nästa avsnitt, då tänkte jag att då händer grejer. Då ska vi utforska det här området och gå vidare upp mot snöområdet där vi ska
där blir jag åka av. Det blir roligt. Nice. Hörrni, jag behöver mer namn. Skriv namn här nere. Så i nästa avsnitt kan jag fortsätta gå igenom era coola namn. Och så får vi se vad som händer stormmässigt. Kommer jag fram till nästa område? Det kanske. Vi får se. Det blir awesome i alla fall. Tack för att du tittat. Tills nästa gång. Just a note.